Sjuåringar är oftast tillsammans med vuxna i trafiken och har ännu inte så mycket erfarenhet av att vara självständiga trafikanter. De är inte lika långa som vuxna och har därför ett helt annat synfält. Sjuåringen har svårt att se över häckar och plogvallar och är också svår att upptäcka för andra trafikanter. Motoriken är inte färdigutvecklad och barnen kan ha svårt att stanna snabbt om det kommer en bil. Sjuåringar är lekfulla, impulsiva och fokus fastnar lätt på detaljer som fångar intresset där och då. Vi kan inte förvänta oss att sjuåringen kan ta hänsyn till andra trafikanters perspektiv. De ser inte vilka konsekvenser deras beteende kan ha på dem själva eller andra. Många är måna om regler och följer dessa helt okritiskt. Och de förväntar sig att andra också följer samma regler. De orienterar sig utifrån sig själva. Det som de själva ser kan de lätt tro att andra också ser. Prata med ditt barn om de skyltar ni ser när ni är ute och går eller kör bil. Fokusera först och främst på de skyltar som är viktiga för barn att känna till. Som skyltar för gång- och cykelväg, övergångsställe och eventuellt andra skyltar som ni ser på vägen till skolan eller i närmiljön.